Taif TV presenteras utav bra musik, kom till oss, vi kan ljud. JP Elektronikservice, reparation, service och försäljning av hemelektronik i Tranås. Ja, Johan Claesson, forward, Tranås AIF. Du är ju ny i truppen, men kanske ändå inte. Du gjorde ju 12 matcher förra året. Ja, hur är det att vara tillbaka i Tranås igen? Det är alltid kul att komma hit, speciellt nu när man tillhör laget, så att säga. Och så är det kul med många gamla kompisar som kommer till Tranås då. Sen känner man ju dem från förra året också. Ja. Så känns det bra. Var det självklart att det skulle bli Tranås nu när du har slutat med juniorhockeyn? Ja, det var det väl. Det var väl lite jag gick och vela om jag ville sitta och pendla eller om jag ville flytta ner, men det var nästan helt klart att det skulle bli Tranås. Ja, ni är ett gäng som pendlar från Linköping. Är det lättare när man är några stycken? Ja, men det är det ju. Det lättar lite på att man kanske inte behöver köra varje gång, så det känns mycket bättre. Ja, om man ser till matcherna här nu då, vi har avverkat 5 träningsmatcher av 10 träningsmatcher. Hur tycker du det har gått? Om vi börjar med förlaget. Alltså, förlaget har ju gått lite blandat. Vi har ju inte kommit upp i spelet som vi vill. Men det har sett bättre och bättre ut samtidigt som vi har fått några återfall på där vi behöver jobba på. Som vi har mycket tid kvar att jobba på nu till serien börjar. Du tycker det har känts för egen del? Jo, men det är samma sak. Det har gått lite upp och ner. Men på slutet nu har det väl gått bättre och bättre då. Sen har jag väl inte kunnat gå 100 hela tiden. Nu på onsdag då är det Mjölby. 3 matcher ska vi säga den här veckan. Tufft? Ja, men samtidigt så blir det ju roligt. För matcher är det vi tränar för. Och då är det är bästa träningen. Ja, vi börjar med onsdagsmatcher då. Mjölby, division 2 lag. Vi har några Tranås-bekantningar där. Även kanske några Linköpingskillar. Ja, vad tror du om Mjölby på onsdag? Hur ska det bli att möta dem? Ja, jag vet inte. Jag har inte så bra koll på dem just nu. Jag känner ju några sedan tidigare, men jag har inte så bra koll på hur de ligger till i träningen och hockeyn. Men jag hörde ju att om matchen i helgen, så det var ju... Ja, det kan gå hur som helst, så att säga. Ja, det hade ett derbymatch där mot Motala. Det var en svängig match. Vad ska ni som lag fokusera på onsdag då? Ja, spela vårt spel. Göra det vi är bra på och utnyttja deras svagheter. Lycka till på onsdag då. Tack så mycket.